Kör mig in. Kör vi göra. Nej, vänta. Ny kropp. Nu får du komma in. Okej, tack. Ska jag se vad de åker först nu då? Ja, jag hann inte få in den. Denna går till till skyddsrummet. Den här våningen. Och nu när jag åker ner till våningskällare så kommer det bli färgbyte. Ja. Vi ser här. Så vem byggde den här isen egentligen då? Så det var lift... Det här är en Simpe Corey. Det är en sån här typisk... Sådär. Med inga sensorer i den. Nej. Och det är typiskt, vad heter de som byggde den? En typiskt så här tredjeparts tillverkad korg. Det här måste vara en från, vad heter de? Åmats i Århuskorg. Typiskt 80-talsstil. Jag tror att det är JM som har byggt huset. Ja, men den här korgen är från Åmans. Ja. Typiskt 80-talsmodell. Många hisstillverkare har beställt såna här typer av hisskorgar till sig. Mm. Här i Stockholm. Här kan du se den gamla färgen där, den gråa. Oh. Och där uppe går det. Det här finns, det här var inte vanligt förr i tiden va? Den här stolen har ju ganska... Den var lite, den här måste också installeras på 90-talet. Nej. Den är ganska ny. Den här panelen säger mig. Jag har inte sett en sån här panel, men... Utformningen, det är typisk för att hisstillverkare har sett underlift. Ja. Ganska känd i Stockholm på... Man kan se att man har bytt här, varit med skruvar här. För det är så... Man kan se... bytt ut den här panelen. Man har byttat ut den här panelen. Mm. Är det för att modernisering i just nya... Någon har försökt få bort den här panelen, det ser man på de märkena. Ja. Det är lite glipor och så. Jag tror att de försöker modernisera den här isen. Styrningen, ja. Så som hissen beter sig här. Exakt. En typisk styrning från slutet av 90-talet på 2000-talet. Mm. De finns fortfarande. Och sen också den här, nu ska jag säga det här. Sexan, jag vill bara visa det här, hur den reagerar när man trycker. Jag ska säga, jag tycker vänta på trean. Du ska se här när man... Så här, vänta. Mm. Du ser, den hinner stanna. En gång gick den ändå upp hit, alltså. Jaha. Nu hör du, vänta. Man kan se den startar hårt. Ja, man kan se så här, när den åker och när den börjar åka ner och bromsa, då blinkar det på taket sådana här fyra röda lampor på taket här. Fyra röda lampor? Vänta här, vänta. Jo, skicka ner till femman så får du se. Ja, just det. Taket. Det här är maskinrummet. Där. Du brukar blinka där, du ser den röda lampan där. Nu är vi vägen. Titta, jag tänder det. Titta. Ja. Du ser de röda lamporna där? Ja. Det där är skenar. De brukar kontrollera hissens position. Okej. Okay. Så hissen vet var den är någonstans. Mm. Och så har den också sån här. Man kan ställa upp så här. Ja, men det är typiskt. Det är ett sån här typiskt 80-talsdörr. Och här kan man se att den har en annan färg. Och sen går det göra så här. Ja, nu åker vi ner. Här var det bättre, nykopplarverken. Mm. Det var mest med brandklass. Jag tror det var krav att man skulle använda ståldörrar på hissarna. Det var ju för skyddsrums... Var det inte för det här med skyddsrumslagen eller något sånt där? Jag har ingen aning om skyddsrumslagen. Jag har åkt en hiss som från Schlinde här nere som är för byggnad 95. Exakt några månader efter...
efter innan EU satte sin inendörskrav i hissarna. För då tog man bort de där modellerna. Det finns några här nere. De vill jag se på. Ja, men jag har tyvärr inte nyckelkod. Jag sa bara... Jag har lite chans att komma in dit, så... Du sa att de andra skulle modernisera snart igen. Ja, det ska de. Det är ju tråkigt. Det här kan man se på fingerbordfärg. Ja, det är dörren sliten. Det ryktas om det. Tyvärr. Ja. Föreningen... jag vet inte, men jag hörde att Kåne var på besiktning här. Och de sa att en av hissarna kanske måste få en modernisering som är väldigt sliten. Okay. Den fick inte sin på 90-talet eftersom att den var väldigt gott skick. Jag säger att det är en annan modell. Fast det är nej. Åh, den blåser väldigt kraftigt. Jag får åka själv om du vill. Japp, vill jag också. Det går att åka. Vi trycker på stoppknappen, jag tror det. Ja, det gjorde inte jag. Jag har stoppt i hissen här. Lite ventilationen. Man satt en indikator här, titta. Men knappen är intryckt på något sätt. Banaliserad. Ja. Det kommer några, det kommer några. Fort. Vi får gå av sen, för nu kommer det några andra upp. De har lite tidigare inbromsning.